Ja. Vad sa du? Ja. Men det är bara 10 meter kvar nu. Ja, det var en lång backe där. Kanske den längsta backen ever. En alpbacke här i skidbacken. Fyra tog vi den här gången då. Men jag tycker inte att det har varit en bra utmaning där liksom. Inte alls. Give me five. Snyggt jobbat.